12.02 i matte 1. 12.02 i matte 1b och 12.04 i matte 1a. Temperaturen är minus 2 grader. Vad blir den om den ökar med 5? Så ska vi titta med a först. Vi har negativ 2 grader. Den skulle öka, så blir det addition då. 5 grader. Så blir det 3 grader. Sen har vi minskar med 4, så är negativ 2 grader. Subtraherar den här gången med 4 grader. Så har vi negativ 6 grader.